Yes, vi tar en parknapplåd för de här numren. Mår ni bra, parken? Vad bra, för nu kommer jag säga att det är dags för de tre sista numren. För ikväll, för den här gången. Så nu, publiken, ge dem all energi och kärlek. Okej? Okay? Yes, då kör vi! Ingenting, för när du är med mig då har vi stått still. Gör mig dagis och dagis.
inte menas va. Börjar nog bli lite frustrerad va. Jag ska bara iväg och fundera va. Kommer tillbaka så kanske vi diskuterar. Tänkte kan det bara vara så. Inte kan det vara allt för svårt. För om man stänger fritidsbådar i håller vad man lovar. Då det är klart att vi hamnar snett. Hela världen den är drogad och alla rätt och stålar. Vad händer med att dela och ha respekt? Så jag lärde mig att aldrig någonsin peka på någon. För när man gör det så är det bara den så. Och jag vill inte vara en sån. Inte hata där finns en uppdå. Alla här vill lyckas men ingen vill ha lyckas. Så jag tackar att det är vi liv. Och innan det sjunger. Yeah.
varenda en som har varit här och stöttat oss ikväll. Och vi vill framförallt tacka alla föräldrar som är så snälla och kloka, som låter mig och Saga låna era barn varje vecka och vi får ha så här roligt tillsammans och utvecklas. Sen så vill vi såklart tacka Olle och Ludde och Emil för all hjälp som jag har fått av er idag. En stor applåd. Och sen vill vi tacka varenda en som väljer att komma på våra lektioner och dansa med oss vecka ut och vecka in. The Stars! En applåd! Världens största tack för mig och Saga. Ja, alltså, vi har egentligen inget mer att säga än. Nu, ni som har någon här som ni håller väldigt kär, dränk dem i beröm över hur duktiga de har varit, för vi är så otroligt stolta över dem. Så nu säger vi tack för ikväll. Olle!